Välkommen till Svensk diktamen. Det här är en SFI-övning i hörförståelse på B1-nivå. Du får en fråga i taget. Efter varje fråga hör du en kort dialog. Svaren kommer i slutet. Fråga 1. Varför vill eleven prata med läraren? Lyssna på dialogen. Hej, har du några minuter? Ja, absolut. Jag vill prata om nästa prov. Jag är lite orolig för hörförståelsen. Okej, då tittar vi på vad du kan träna på. Fråga 2. Vad tycker eleven är svårast? Lyssna på dialogen. Vad känns svårast när du lyssnar? Jag förstår ofta början, men sedan kommer många detaljer snabbt. Då missar jag tider, namn och platser. Det är vanligt. Försök lyssna efter nyckelord först. Fråga 3. Vilket råd ger läraren? Lyssna på dialogen. Innan du lyssnar ska du läsa frågan noga. Fråga dig själv vad du behöver hitta. Så jag ska inte försöka förstå varje ord. Precis. Leta efter svaret på frågan. Fråga 4. Vad ska eleven göra hemma? Lyssna på dialogen. Vad kan jag göra hemma den här veckan? Lyssna på korta texter varje dag. Skriv ner 3 saker efter varje text. Till exempel tid, plats och problem. Det kan jag göra. Nu kommer svaren. Fråga 1. Varför vill eleven prata med läraren? Svar. Eleven vill prata om nästa prov och hörförståelsen. Fråga 2. Vad tycker eleven är svårast? Svar. Eleven missar detaljer som tider, namn och platser. Fråga 3. Vilket råd ger läraren? Svar. Läraren säger att eleven ska läsa frågan noga och leta efter svaret. Fråga 4. Vad ska eleven göra hemma? Svar. Eleven ska lyssna på korta texter varje dag och skriva ner 3 saker. Bra jobbat! Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.